Ja, då är vi tillbaka igen. Här har vi Fjortis versus Rapper. Ja. Nu ska du ringa till killen eller? Ja, tänkte det. Han ringde inte på mig. Nej, men du skickade ett sms. Oj, du, Rapper, gå närmare. Så får du på. Vad är det? Så jag får på bild. Hej, du Sara. Hej. Vad sa du? Ingenting. Men, vad skulle du göra? Olli. Ja. Ja, men. Vad du men. Ja. Ja. Men skit i han nu. Men vad fan, lägg på. Asshole. Jag vill rappa bara. Vad fan sa du? Jag vill rappa bara. Det var allt för den här gången med Fjortis versus Rapper. Hej då!